Vad heter du? Jag heter Emmanuel. Och du? Jag heter Yahya. Aha, okej. Vilket land kommer du från? Nigeria. Och du då? Syrien. Hur känns det att vara här idag? Det är intressant. Lite stressigt, men det är intressant. Och hur känns det för dig att vara här? Jag trodde inte jag skulle vara med på sån här grej, men det känns liksom det är något stort. För att psykisk hälsa är något stort. Hur det är att vara oss, alltså invandrare, är liksom någonting som folk måste förstå. När det är krig blir man tacksam för saker man aldrig trodde att man skulle vara tacksam för. Ljus, vatten, värme, ett tak över huvudet. Att minnas hur ens barn luktar, hur hans lilla hand känns i min. En dag försvann livet som jag kände till och ett nytt började. Jag flyttade från kriget i Syrien till Sverige 2014. Jag var tvungen att lämna min fru och 5 barn. Jag levde i ständig ångest. Jag visste inte om jag någonsin skulle få se min familj igen. Man tror att man har upplevt den värsta tills den verkliga värsta händer. Var du orolig om din familjs trygghet i Syrien? Varje dag, hela tiden, mina tankar bara på dem. Hela tiden jag har stress. Att jag kollar hela tiden på mobilen om det händer något på WhatsApp och nyheterna. Jag vill veta allt. Samtidigt jag bodde i Sverige så jag måste integrera här. Så det blir att jag bodde på 2 parallella liv. Och det var inte lätt att man behandlar allt. I mitt hemland var jag högutbildad. Men i Sverige var jag ingenting. Jag jobbade dag och natt. Varför inte? Jag kunde ändå inte sova. Jag gick på gatan och tänkte. Här skulle vi kunna äta middag. Och där skulle mina barn kunna leka. Där och då kändes det enklast att göra som jag alltid gjort. Förtränga mina känslor. Min kropp kraschade och jag stod inför en utmattning och djup depression. Ord som inte användas där jag kommer ifrån. Hur är det att vara deprimerad? När man är deprimerad man känner mycket ledsen. Man känner hopplös. Man har ingen lust att göra något. Man känner bara att det är bara stängt. Och livet blir alltså mindre och mindre. Det är väldigt svårt att man känner hjälplös. Speciellt för mina barn och familjen. Ja, jag håller med om det för att jag har också varit i samma situation. För 4 år sedan packade jag mina väskor och kramade min mamma och lovade mina syskon att vi snart skulle ses igen. Jag beundrar mitt eget mod och åka till ett främmande land där jag inte var någon och inte hade någon. Jag saknade min familj, mina vänner och min trygghet. För varje dag som gick kände jag mig mer isolerad från omgivningen. Till sist satt jag instängd i mitt rum dag och natt med ångest. Jag skämdes över att jag inte kunde ta till chansen som många andra från mitt hemland drömmer att få. Jag skämdes över att jag kände mig så svag. Därför vågade jag inte säga något till min familj. Varför tror du att du förnekar dina känslor? Ja, för att jag växte upp i ett samhälle där liksom, men vissa aldrig känslor liksom, de
försörja familj, stötta familjen, skydda familj. Jag tror det var en sån där man jag ska vara. Tyvärr många personer från mitt land, hemland, så de sa till mig, var man, du ska inte vara svag. Och det handlar inte om att jag är svag, men det har inte något som man behöver medicin med. Det räcker inte med en promenad. Varför vill du inte prata med din familj? Det var för att jag var liksom rädd att de skulle liksom döma att jag är typ lat. Och att prata om känslor och såna här saker, det är inget jag är van med. Absolut, jag förstår att de kunde aldrig förstå eller föreställa sig vad händer här. Vad Migrationsverket, Skatteverket, Försäkringskassan, alla de här. Absolut, de kommer inte förstå hur det är mycket svårt. Ja, ska du fortsätta? Allt man har varit med om sitter kvar i kroppen. Till slut var jag tvungen att söka hjälp. Läkaren gav mig mediciner. En för att förbättra mitt mående och en annan för att hjälpa mig sova. Det skulle ta 3 år och 6 månader innan jag kunde få hit min familj. Vet ni, jag har hämtat till er kanelbollar. Wow. Då älskar kanelbollar. Så jag تحب تشوف هيك Trevligt, eller hur? كنا موقف صار معك حلو بالمدرسة. Så imorgon ni har match. Viktigt. Är ni redo? Ja. Vi försökte att gå vidare i livet. Som om ingenting hade hänt. Äta något som luktar hem. Ringa våra nära och kära när hemlängtan tar över. Och låtsas som att vi aldrig lämnat. Men ingen av oss var detsamma efter det vad vi har varit med om. Särskilt jag. Jag skulle gå runt och bära de här tunga minnen tills jag börjar öppna upp och prata om hur jag verkligen kände. Jag vet ärligt talat inte om jag gjorde det för mina egen skull. Mest av allt vill jag att om mina barn en dag känner som jag gjorde, så ska de inte behöva bära den skam som jag en gång bär. Jag vill gärna berätta om mig själv, om min händelse, vad har hänt med mig. Men det är också, jag vill säga att det är lite jobbigt. För då man kommer ihåg alla de här minnen som jag har varit med. Och det absolut var inte lätt. Det är 3 år av ledning. Alltså. Hur var det att ta medicin? Var du rädd i början? Jag var orolig. För då vet alla mediciner, de har några bevägningar. Och det var inte lätt med sovmedicin. Så det är svårt att man håller balans. Så det var svårt att hitta alltså, bra som passar mig. Varför tror du att det inte är lika vanligt att ta medicin i våra länder jämfört med Sverige? För vi tyvärr använder inte de här ord. Vi har inte att man har depression och att man tar medicin. Det gör alltså stigma. Men när man läser och förstår, det är sjukdom som alla sjukdomar. När du har ont i ögat så du går till läkaren för att hjälpa dig med ögat. Men och nu du har något fel på din hjärna.
Då ska man ta några mediciner för att hjälpa dig. För att fortsätta att leva som vanlig person. Att sätta ord på känslor är svårt för de flesta. Att dessutom prata om hur man mår på ett språk som man inte kan ordentligt är ännu svårare. Min mamma ringde och höra henne säga mitt namn gör att min röst börjar darra. Bara att få dela mina tankar med min familj gjorde att vikten jag bar på mina axlar kändes efter så tung. Kan du berätta nu, vad händer just nu i ditt liv? Vad gör du nu? Jag är precis klar med skolan och jag sommarjobbar och jag ska resa snart. Och allt är liksom bra som jag... Alltså det var inte som jag ville, men man får liksom anpassa sig. Har du funderat på att gå på terapi? Alltså inte just nu faktiskt, men jag tycker det är lättare att prata med någon som har varit i samma situation som mig. Så, ja, för att man känner sig mer avslappnad. Men... Ja, det är viktigt att man pratar och viktigt att man känner inte bara jag som ledare, inte bara jag som har utsatts med det här. Och vi behöver alla att samarbeta med varandra och hjälpa varandra och stötta varandra. Ja. Så tack att du har delat med mig. Ja, alltså, nu det känns inte att du är främling någon mer, för att jag förstår, alltså inte jag har varit i din situation, men jag förstår hur det är att liksom lämna allting och komma till ett nytt land, så det känns helt okej för mig. Det är roligt när personer öppnar hjärtat och pratar alltså. Och man blir absolut tacksam till allt alltså. Ja. Man känner någon slags värme i hjärtat. Ja, det vill jag säga faktiskt. Ja, ja, jag förstår det. De har man inte så mycket bra. Aha, okej. Tyvärr. Nej. Sverige. Nej. Sverige är inte lika bra heller, så det kan vara sådär. Ja, i Nigeria, jag vet att de har jättebra. Ja, vi är många fast vi förlorar hela tiden. Ja. Det är jobbigt. Spelar ingen roll. Ja. Härligt. Nu en bild.